Då ska vi ta del två i den första genomgången om celler och näringsämnen i maten. I den förra filmen pratade vi om cellerna och dess organeller och då framförallt deras namn och dess funktion. Men nu ska vi gå vidare och prata om cellandning och viktiga näringsämnen i maten. Det är alltså de här två målen som vi kommer att prata om nu. Och det första vi ska prata om det är hur cellerna får sin energi. Därför att precis som allt annat levande så behöver cellen energi för att fungera. Och den energin kommer från den mat vi äter. Och då är det framförallt druvsocker som är energikällan. Och druvsocker finns i nästan allt som vi äter. Det finns i de flesta växter och frukter, men också lagrat i andra livsmedel. Och tillsammans med det syre vi andas in så görs allt det här om till energin i cellerna. Och denna process kallas för cellandning. Och detta är en kemisk reaktion som skapar avfall i form av koldioxid och vatten. Och reaktionsformen för cellandning ser ut så här. Det här är vad cellen tar in och det här är vad som skapas och släpps ut. Cellen tar in en druvsockermolekyl och sex stycken syremolekyler. Druvsockret har kemiska formen C6H12O6 och syret har kemiska formen O2. I cellen görs detta om till sex stycken koldioxidmolekyler, sex vattenmolekyler och energi, där energin används för att driva cellen och vatten och koldioxid är då avfall som förs ut ur cellen. Men det här räcker inte för att vår kropp ska fungera, utan det finns fler ämnen i maten som vi behöver och de ska vi prata om nu. Och då är det så att den mat vi äter innehåller flera olika näringsämnen och dessa ämnen måste delas upp och isoleras, annars kan vår kropp inte ta upp eller använda dem. Och det finns ett antal olika kategorier där vi delar upp de näringsämnen som maten innehåller. Och dessa kategorier är kolhydrater, fibrer, fetter, proteiner, mineraler och vitaminer. Och vi ska börja med att prata om kolhydrater. Och det är en stor grupp näringsämnen som bland annat omfattar socker, cellulosa och stärkelse. Och det är socker som är den största av de här. Den ingår också som bas i cellulosa och stärkelse. Och socker består av små molekyler som bildas vid växternas fotosyntes. Dessa kallas för enkla sockerarter och de omfattar bland annat fruktsocker och druvsocker. Men dessa enkla sockerarter kan sättas ihop och bilda längre kedjor och på så sätt bildas det andra kolhydrater. Och ju längre den här kedjan blir, desto svårare blir det för kroppen att bryta upp dem. De längsta kedjorna bildar kolhydrater som cellulosa och stärkelse. Och här är ett exempel på hur det här kan se ut. De enkla sockerarterna är fruktsocker och druvsocker. Om de sätts ihop bildar de rörsocker. Druvsocker i en lång kedja bildar cellulosa. Och en jättelång kedja som också sitter lindad runt sig själv är stärkelse. Nästa grupp näringsämnen är fetter. Och fetter byggs upp av kombination av olika fettsyror. Och dessa kallas för triglycerider. Och i vår kropp används fetter dels för att lagra oanvänd energi. Men det samlas också runt organ och under huden. Där de bildar ett skydd mot yttre påverkan. Och när man pratar om fett så brukar man prata om två kategorier, dels mättade eller omättade fetter. Om ett fett är mättat eller inte beror på vilka fettsyror som det är uppbyggt av. När man pratar om fett som vi äter, till exempel det fett som finns i smör, olja, fisk eller kött, så vet vi att mättade fetter är svårare för kroppen att bryta ner. Och det gör att de samlas i blodådror och runt organ och då blir dess funktion sämre. Och motsatsen är de mättade fetter som är lättare för kroppen att bryta ner. Så dessa anses vara nyttigare. Och nästa näringsämne är proteiner. Och i den mat vi äter hittar vi proteiner i kött, fisk, ägg, bönor och mjölk. Och proteiner används i våra celler som byggmaterial för organeller, organ, DNA, enzymer eller hormoner. Och ett protein består av långa kedjor av 20 olika aminosyror. Ni behöver inte kunna så mycket om dem just nu. Men det ni måste veta är att ordningen på dessa aminosyror är det som avgör vilket protein som bildats. Och till det har jag ett exempel. Vi säger att det här är ett protein uppbyggt av dessa aminosyror. Och det här kan då vara ett muskelprotein. Om vi nu ändrar platsen på de här fyra aminosyrorna så är det inte längre ett muskelprotein. Det kan istället vara ett hormon som heter testosteron. Och om vi tar bort dessa aminosyror helt så kanske vi har fått ett enzym. Och vad det är kommer vi ta i sista bilden. Men innan dess ska vi ta de två sista näringsämnena och det är vitaminer och mineraler. Och dessa används precis som proteiner för att bygga upp organ och sköta funktioner i kroppen. Ett exempel är järn som är en mineral som hjälper blodet att binda och transportera syre. Ett annat mineral är kalk som bygger upp skelett och tänder. Vitaminer är också viktiga
då det hjälper vårt immunförsvar och andra organ i kroppen att fungera. Till exempel så är vitamin A viktig för synen, vitamin C är viktig mot sår och infektioner och vitamin B6 är viktig för vårt nervsystem. Och det sista vi ska prata om det är enzymer. Och enzymer är en blandning av ämnen som gör att kroppen kan bryta ner och isolera de näringsämnen som vi hittills gått igenom. Enzymernas uppgift är då alltså att skapa en kemisk reaktion som gör att näringsämnena lossnar för varandra och lättare kan tas upp av organ och celler. Och enzymer finns bland annat i munnen i form av saliv, men också i magsyran som finns i magsäcken. Och det här är en bild på hur det här kan se ut. Här har vi en kedja av olika näringsämnen och för att vår kropp ska kunna ta emot de här så måste de isoleras. De angrips då av enzymet som då omger den här kedjan och då skapas det en kemisk reaktion som gör att de här lossnar från varandra. Och dessa är nu mycket lättare för cellens organ och celler att ta hand om.